tillbaka till Sverige igen. Hur viktigt är det egentligen att amma sin nyfödda bebis? Ja, vården blir bara bättre och bättre på att hjälpa och stödja ammande mammor. Men de som inte kan eller vill, de känner sig bortglömda, om det handlar en ny bok. Aktuellt har träffat en kvinna som efterlyser mer stöd till föräldrar som vill ge sina barn ersättning. Movits är snart 4 månader och den bästa födelsedagspresenten mamma Sara troligtvis någonsin kommer få. Förutom att de delar samma födelsedagsdatum är de båda riktiga sömntutor. Ja, ibland sitter man och snackar med honom och man sitter och tittar han i ögonen och ibland sjunger man lite. Nu har äntligen harmonin infunnit sig hos Sara, sambon och Movits. Men den första tidens kaos finns i färskt minne fortfarande när amningen inte kom igång. Vi åkte hem på torsdagen, den 7:e var vi tillbaka. Mm. Och då står har ju lagt ner amning och har 2 sport-BH och brösten spänner och ömmar. Rekommenderar henne Ipren. Sara var redan innan Movits kom osäker på om hon skulle amma eller använda nappflaska. Hon bad vårdpersonalen flera gånger om att få tabletter för att stoppa mjölkproduktionen eftersom amningsproblemen bara blev värre och värre, både psykiskt och fysiskt. Det är klart att vi tycker att det bästa för liksom mamma och barn, när det fungerar, det är liksom att för det är gjort så, det är liksom sin urminnes tider, vi är liksom skapade för det. Så det är klart att det är det bästa när det fungerar. Men det är ju otroligt viktigt för alla de som det inte fungerar för. Därför jobbar ju vi här, för att det liksom är så viktigt att stötta kvinnor. Sara födde på Södersjukhuset i Stockholm och de följer WHOs regler som Sverige förbundit sig att följa. Det vill säga att barn bör ammas helt tills barnet är minst 6 månader. När det gällde amningen så fick jag jättemycket råd om hur jag skulle hålla Movits, hur jag skulle hålla bröstet. Men så fort jag sen bestämde mig för att jag inte ville amma så fanns det ingen information mer. Det fanns inga broschyrer eller tänk på det här. Journalisten och författaren Petra Jankov-Pisha visar i sin nya bok att många kvinnor som inte kan eller vill amma känner sig bortglömda av vården eftersom information om flaskmatning inte ges på många sjukhus. Det finns ingen skriven information om flaskmatning överhuvudtaget. Kvinnor som vill flaskmata eller föräldrar som vill flaskmata får ingen information från vården skriftligt. Viljan att så många kvinnor som möjligt ska amma är så pass stor. Det finns hälsofördelar med att amma. Sen kan man ifrågasätta i Sverige idag hur pass viktigt det är. Vi har rent vatten, vi har inte de här farliga tarmsjukdomarna som kvinnor i u-länder, deras barn drabbas av. Jag är en stark person, jag klarar av sånt här, men den kanske Man kan må väldigt dåligt efter en förlossning. Jag kan tänka mig att många mammor som inte vill amma men som inte får hjälp kan hamna i depression kanske. För att man känner sig utpekad som en dålig mamma för att man inte vill amma. Och får man då inte hjälp och stöd så kan det bara bli jobbigare och värre, tror jag faktiskt. Jag